komma bort hemifrån ett tag och hitta på något roligt. Och... En hel omvändning mot vad man har gjort tidigare i livet. Jag hoppas också att jag kan verkligen lära mig någonting på det här. Man kommer ju fred på hur mycket man klarar. Det är det psykiska som avgör slutet. Men det blir nog kul. Alla säger ju att du blir en bättre än andra person när du har genomfört det. Vi ska gå jägarprovet. Bra. Tänk om du är på allvar, liksom, det är gärna tränat för så jävla länge och nu är det fan dags. Jag stod där och hoppas att jag skulle lära mig någonting. Och så nu sitter jag här med 75 kilos väska på ryggen. 13 minuter kommer jag omarchera härifrån och kommer ni skriva personlig historia. Det lovar jag. Slutövning och jägarprov. Det är ett förbandsprov där enskild, grupp och pluton prövas i att lösa jägartjänsten. Det är det sista provet, sista övningen som rekryterna genomför under sin grundutbildning. Och klarar de det, då tilldelas de utbildningslinjetecknet för jägare. Och rekryterna kan kalla sig för jägarsoldater. Det som karaktäriserar jägarsoldaten det är att man löser uppgifter då ofta bakom finneslinjer i små enheter under svåra förhållanden. Bakom finneslinjer kan man bedriva strid då i syfte att störa fiendens verksamhet. Med det i åtanke, det är fysiskt svårt och jobbigt att arbeta under svåra förhållanden eller i svår terräng. Då dessutom att man bär med sig sin egen utrustning. Det handlar om att överleva elementen och kunna bibehålla sitt fysiska stridsvärde i den terrängen du är och i den väderleken du är under lång tid. Du överlever på knappa resurser, ammunition, mat. Att kunna ta hand om dig själv och dina kamrater. Du är utom räckhåll för hjälp ifrån andra. Det gäller sjukvård eller tillförsel av mat, tillförsel av ammunition. Det du har till förfogande det är dig själv och din grupp. Vi ser ut i en större övning nu, omfattande flera förband. För oss betyder det att vår bataljon får öva. Bataljonen är mer eller mindre det största vi ingår inom regementet. Det ska bli kul att vara med i en sån stor övning. Det ska bli jättekul. En bataljonsövning det är ju när du samlar väldigt stor del av förbandet. 500 man kanske. Samtliga soldater får du öva, ta order då, direkt under bataljonen. Skillnaden från det och våra övningar är att det går lite långsammare. För när vi övar, då övar vi direkt under befälen. När bataljonen övar, då är våra befäl, då tar ju de order från högre befäl. Så våra befäl är också med och övar. Det vill säga att alla övar. Och det är det som sammanfattar en bataljonsövning. Det är att hela bataljonen ska försöka röra sig och organisera sig som en enda stor enhet. Ja, jag är ju lika övad som dem just nu. Och vet egentligen lika lite eller lika mycket. Det kommer vara över 25 grader som det ser ut, så att få i sig tillräckligt med vätska, men inte för mycket vätska. Försöka att kyla ner kroppen när det är möjligt. Hela hålla järnkoll på varandra. På precis samma sätt som de gör vintermiljö. Precis samma sätt. Ja, jägarprovet är långt, det är tungt. Och nu har vi dessutom värmen. Så det kommer vara en utmaning. Både för prövade och övningsledning. Men övningen började ju egentligen kvällen igår. Nej, jag är lite trött. Sömnbristen. Ja, det är lite. Men det var en lång natt. Ja, det var en lång natt. Vi började då att vi spanade då på motståndaren. Och sen tidigt morse då så hur du vet eller fan där vi då bekämpade motståndaren och vann till med. Mm, det var kul. Kul att flyga igen faktiskt. Det var en jävla upplevelse för honom. Men jag är lite nervös för att det är sista
provet så att säga. Testa allt man har lärt sig under året. Se om man utvecklas någonting eller om man är lika bassig som man var i början. Stor övning. 2500 soldater ifrån flera regementen här i södra Sverige. Det är inte bara vi här på K3 som övar, utan till exempel helikopterna och piloterna är ju ingenting som kommer härifrån, utan de kommer från Linköping. Du ser bara massa nytt folk hela tiden som du aldrig har sett här förut. Och jag kan tänka mig att det kommer vara så över hela övningen. Då har vi helikopter 2.1. Jag kommer börja räkna upp namn och ni svarar. Jag är jävligt taggad på det här, men inte bara så jäkla länge liksom. Jag vet inte, alltså, man har ju, det är ju där som på sätt och vis varit slutmålet under hela GU-året. Nu har jag börjat, sen är det snart klart och sen är jägarprovet. Klartecken bakifrån! Vi försöker ha så hög grad av realism i alla övningar som möjligt. Men det blir något särskilt när man övar en hel bataljon på det här viset. Utan nu finns det ett riktigt scenario med en riktig motståndare som vill vinna. Och det som händer, det händer, precis som i verkligheten. Adrenalin går upp väsentligt mycket när du ser en helikopter komma in och du bara springer in i den och bara driver på och sätter dig och går iväg. Det är ju sjukt mäktigt. Under den här övningen så är då bataljonens uppgift att luftlandsättas med helikopter då, fördröja en motståndare, så andra bataljoner som är med och tränar mot oss i en särskild terräng tills våra allierade kommer in och fortsätter anfallet. Mörka delen på lilla knallen där. Ja. Ta eldställning, eld mot fältet. Ja. Framåt. Nu väntar vi fortfarande på den sista landsättningen av personal. Så länge så kommer vi nog vara här och försvara terrängen som vi har. Hurry up and wait är ju en ganska bra beskrivning på vad man gör här. Liksom, man skyndar som fan. Bara ta det lugnt, bara skynda, bara ta det lugnt. Så hela tiden är tempoväxlingen som måste dra igång hela tiden. Vi kommer komma ner här hela gruppen strax. Japp, ta ut. Så utgår vi härifrån till vår plats där vi ska börja skema ner. Någon Filippatil, någon Filippatil. Filippatil, Filippatil, från Åkoblom. Förflyttning, förflyttning kom. Nu har hela gruppen luftlandsats. Nu ska vi bråttom ta oss härifrån. Nu är vi på väg till vårt första matchmål. En kulle i närheten här vi ska ta som utgångspunkt innan vi börjar lösa annan uppgift. Det är ju det här man väntar på som officer. Det är extremt roligt. Slutövningen här för rekryterna är ju något längre. Därför att rekryten ska genomföra ett så kallat jägarprov, ett förbandsprov. Vad som kommer ske då vet vi inte. Man kan med säkerhet bara veta att vi kommer vara trötta. Det kommer vara jobbigt och det kommer vara tungt. Jag kommer att truppföra plutonen under jägarprovet. Det är väldigt roligt faktiskt. Om jag klarar jägarprovet, det är som mina kamrater, så får vi då rätten att sätta den fantastiska jägarbågen på våran högra axel och stolt bära den. Ett bevis för mycket slit. Det ser långt kvar ut dit, men det är inte så långt kvar. Men det kommer vara varmt och det kommer vara svettigt. Så vi får fan se hur det här går. Nu ska vi gruppera ut på så och vänta in på din chef så då. Vi har räknat en eldställning, vägar där vi kan minera. Med hjälp av det ska vi kunna uppnå vår huvuduppgift, störa och förhindra fienden för att ta sig fram. Just nu så får vi lite minimaterial här så vi kan utöka vår verkan mot de fiender som kommer. Det som kommer ske nu är att vi kommer börja skenminera. Så nu är vi med på riktigt. Nu får man liksom gör allt det här man har lärt sig liksom. Det är intressantare på ett annat sätt att göra. Mm.
Bataljonen då har en dag att förbereda sig. Förbereda sig för att då fördröja vår motståndare. Den dagen består ju av reka eldställningar. Du gräver ner min och du gräver värm. Det är väldigt mycket handarbete, så det är väldigt jobbigt att göra. Och det är då ett mekaniserat kompani som vi möter. Stridsfordon och så vidare. Så vägarna är en väldigt viktig del i det hela. Så fienden är luftlandsatt någonstans här uppe, utanför kartan. De kommer att ta sig söderut till ett nätverk av olika broar som är viktiga. De är åt de här broarna. Vi vill inte att de ska kunna ta dem. Det som sker då är att fienden framrycker söderut. Om de kommer in och väljer vägarna där vi finns är vi beredda att bedriva störstrid med dem. Genomför eldöverfall, kommer ha minor, kommer göra det riktigt jobbigt för dem. När vi är här nu, då måste vi vara redo hela tiden. Men vi kan ju inte liksom ligga i anläggning i så här 72 timmar. Vad man gör då, det är att man har ett litet bakre läge där hela gänget är. Käkar, tar det lugnt, återhämtar på olika vis. Sen kan man ha en person som faktiskt är i stridsställningen och tittar ut mot vägen, håller koll, observerar. Händer någonting då, ropar han upp på radio. Släppa lite tydligt nämligen, så du får gå på radion så fort som möjligt. Ja, vad ljust det var. Ja. Vad jävlar vi filmar. Jag stoppar ner en risorb i vattnet. Och det här gör att den återställer vätskebalansen i kroppen då. Ja, nu ska jag ta över palten här. Från Adolf, förbindelsen prövas, Herbert frågas, kom. Om fiender dyker upp någonstans nyss nu, så är jag den första som vet det. Ja, det är bra. Vi sitter och väntar på pansarskyttefordon som kanske ska passera. När vet vi inte, och om det kommer ske, det vet vi inte. Vi har lagt en minering cirka 50 meter på vägen här nere. Och när kolonnen med stridsfordon kommer komma, så kommer de halta vid början av mineringen. Och då har vi ett stilla skott på något av fordonen i kolonnen. Hör du Bulle? Jo, vi har ett fordon. Rätt nära. Skjuter först, jag skjuter strax efter. Att din väst reagerar. Jävlar. Bra jobbat. Jag tänker, det är samma känsla som under Sibrachit. Nu är det liksom dags, nu är det äntligen på gång. När det väl smällde så smällde du rejält. Det var verkligen kul att istället för att bara skjuta mot stålplåtar på ett skjutfält så fick du se riktiga fordon rulla förbi, och du känner att det muller på ganska bra. Alltså. Det är ju rätt lite när du ser de fordon bara köra förbi. Så att säga. Vi satt på ett ställe och vi rörde oss ganska mycket runt det här stället. Och det som hände de här dagarna då att det kom motståndare i form av passskyttefordon och kom in och nosade lite först, då det var deras spaningspatruller först. Någon gick på en minering, vi anföll för att kunna fördröja dem. Vi hade nyss rullat förbi två fientliga IKV. Vi kan komma. Nu måste vi fly från platsen. Ja, vi hade två IKV som passerade oss först mot första omgång. Stannade, vi hörde ingenting.
De vänder tillbaka. Vi sköt på det första. Mycket bra, mycket bra. Står de still här nu? Nej, de fortsätter. Uppfattat. Rudolf Olof, Rudolf Olof. Motståndaren framryckte mot David. Ta två stycken pansarskytte fordon söder om UK 79 och kom. Vi tar emot rapporter från plutonerna. När de hamnar i strid så får vi föra längre upp i kedjan upp till bataljonsledning. Så vi försöker leda trupperna så att de orienterar varandra så de vet var de framryckte. Till strid söder om UK 79. De har observerat två stycken pansarskytte fordon. Är det längs Svartstavåken bedömer ni eller är det Vitvägen? Min uppgift som skadronchef är att koordinera striden på min skadron. Tillse att jägarplutonerna får det underhållet de behöver och att de får stöd av indirekt eld för bataljonen för fåglar. Jag rapporterar. Just nu har fienden känt på vårt försvar under dagen. De har genomfört nålstick in i västra sidan här. Jag tog stopp i mineringarna och fortsatte med att skjuta här. Jag tog också stopp. Och totalt idag så har vi nedkämpat fyra stycken stridsvagnar och fyra stycken passagerarfordon. Och det är ju mycket. Från Adam Rudolf. Adam Rudolf, en skadad. Anhållande sjukvård. Vi har fått en skadare på truppen nu. Som vi hör nu bakom en bärskin. Jag ser där. Vi ska låta hamna skadade och skicka vidare då bak skadronens anställningsplats för skadade. Så de kan ta honom. Ja. Noggranna här gången. Halsen ren. Jag vill att du räknar 10 på ett andetag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja. Det är han klar på ett andetag. Ja. Olsson. Bedömt blodförlust. Ja. Därav dåligt svar. Andningsfrekvens 24. Tänker två satte du. Fatta, säkra, lyft. Terrängen styr ju striden i väldigt stora former och vi vill ju hitta en så oländig och jobbig terräng som möjligt med mycket stenar och höjdkurvor, grova träd. För vi är små och slanka och kommer igenom, men stora pansarskyttefordon, fast när de har starka dieselmotorer och band så klarar de inte att ta sig igenom allting. Utan de kommer köra fast till slut och det vill de inte, så de riskerar inte att ta sig in i den här terrängen. De vill ju strida i öppna ytor och det gillar ju inte vi, för att där har vi dåliga duellvärden med våra vapensystem. Så vi har letat efter sådana här avsnitt som vi är på nu, där det är kanaliserande avsmalande. Han bara får en väg han kan framrycka på. Och där lägger vi ut minor så att han slår halt och då skjuter vi på honom. För mig som plutonsjournalist, jag gjorde ganska mycket. Jag pratade väldigt mycket då i radion. Tog emot order från högre upp och gav ut order till grupperna. Jag kan tänka mig som en enskild soldat som bara sitter i sin stridsställning gjorde de inte så mycket. De såg kanske ett pansarskyttefordon per dag. Och de fick bekämpa varannat. För att ibland kunde man inte bekämpa det. Man kanske för lite pansarvärnsvapen. Och då är det för riskabelt att anfalla ifall det missar. Jag sitter här och spanar. Och det kommer pansarträngfordon. Jag meddelar det till Jonsson. De sitter där borta. Och då så drar han en mina. Sen är resten av vår grupp ännu längre bort. Så gör de ett eldöverfall. Nej, men det är spännande. Det har tagit 2 timmar och det kan vara allt från 30 minuter till liksom, ja, vem vet, 5-6 timmar liksom. Det är helt beroende på fienden om de ens väljer att ta den vägen så att säga. Så att det är bara att försöka vara ödmjuk och vänta ut dem liksom. Och du bara hör det mullar så till sist du kommer i fordonen. Börjar man dra med en fordon som är innan 14. Liksom. Nu är det såklart blind materiell så att det är blå och gul övningsledaren. Typ domar. Kan avgöra om det träffar eller inte. Så får du bara lägga benet på ryggen och springa fort, väldigt fort alltså. Och springer med din kulsprut och din material alltihop och det är bra tungt alltså, det känns verkligen. Sen efter så kommer du fram till huvudstidsställningen och du inte har nytt väntläge och då ligger du av och hör och du mullrar i skogen och bara väntar så snart kommer de komma liksom. De har gått på vår minering drygt 300 meter bort i korsningen.
får vi se om de gör bakåt eller om de gör något omfall. Som sagt, indirekt är det största faran nu. Två är mygg. Du vet. Skitfarligt också. Kan ge dig myggbett. Som klin. Ett flertal gånger har försökt motståndaren ta sig igenom. Men det gick inte bra. Så vi mer eller mindre vann i slutet där. Det var otroligt kul att få omsätta allt man lärt sig i... Liksom någon form av examination. Man får utföra sig själv. Man har verkligen lärt sig mycket. Man kan hantera sin KSP och man kan liksom sin farbtjänst och man kan allt det här. Så det blir ett rolig övning. Det som är bra är att det här är ett kvitto på att vi har kunnat tänka som fienden. De har framryckt precis så som vi har förutsett att de skulle göra i vårt område. Hela övningen slutar med att vi har ju lyckats. Vi har lyckats fördröja fienden. Så nu kan våra ledare passera igenom våra linjer. Och sen övergick det... till jägarprovet då. Vi förbereder oss för en luftlandsättning igen. Det är gott här nu och väntat i en vecka nu ungefär på att dra igång. Nu så är det bara några timmar kvar. Vi ska flyga helikopter då, bort ett okänt område där vi ska påbörja vårt sista slutprov i jägarprovet. Vi ska för sista gången gå ner i graven och gå upp igen. Ja, det känns jävligt nervöst. Man är rädd att man, eller jag är rädd att det ska gå sönder. Det är väl att hålla, kanske hålla humöret uppe. Så att man tappar fattningen helt och hållet och bara står och skriker och sparkar på grejer. Det är så jävla varmt också. Jag är mest rädd att man ska bli uttorkad och inte palla med och bara svimma. I natt har det varit väldigt skönt. Vi har dejt in fredsmässig bas. Så nu har vi alla fått återhämta i alla fall en 7 timmar. Och det kan ju behövas nu inför Jaipur. Jag trodde nästan aldrig att den här dagen skulle komma när man... var där på inryck, men efter vinterutbildningar och överlevnadsdygn och allt vad det nu kan vara så är det fan äntligen här. Det är ju för jävla coolt när de här helikopterna kommer ner från skyn. Man hör liksom någon häftig sång i bakgrunden. Och vi bara springer rakt ut. Sätt oss helikopterna och helikopterna flyger iväg med oss. Jägarprovet har legat som ett mörkt moln i den här övningen. Du har alltid vetat att det kommer, samtidigt som att du bara vill att det ska vara över. Du känner att snart kommer det ont. Vi har fått order om att en fiende har satt ut luftvärn nära Karlsborg. Så vi kan inte luftlandsättas i Karlsborg utan måste luftlandsättas utanför. Och det är en minerad väg till luftvärnen. Så vi måste ta en extremt lång omväg för att kunna ta oss hit. Och sen nedkämpa dem. Det vi gör då är att vi flyger in med helikopterna. Ser några mil utanför Karlsborg. Springer av. Och vi förbereder oss för att börja jägarprovet. Det var något helt nytt. Framförallt att du har varit ute i fält tidigare. Så du var ju trött när du redan startade. Vi ska genomföra ett jägarprov. För att jag inte har haft möjlighet att göra det tidigare. På grund av att jag har varit på en massa andra ställen innan försvarsmakten. Så nu har jag möjlighet. Sen är det också en väldigt mysig pluton. Okej, ni är jävligt kärva och hårda. Ja. Ni är inte duggmysiga. Det var ganska mycket förberedelser innan och vi packade om och fick ny mat. Det ska ske nu. Vi får se att vi är här.
Ni tar 3 stycken dygnsportioner var. Tyvärr är det så att jag och tjejen som jag var ihop med har gjort slut. Givet var ju en del av det. Det var ju mitt val att göra där också. Och det var inte att ta mig emot det på något sätt. Men det blir så att när man väl var hemma så... Man vill ju umgås med alla. Så sin familj, sina kompisar och henne. Liksom. Då kunde inte ge henne den tiden som hon ville ha. Och det som tröstar mig i hela är väl att... Om ni inte håller en GE, visst det är svårt. Varför ska du då hålla andra svåra tider? Lite som att tänka. Det här. Det är så jag alltid ska veta... När jag går nu. I den här dygnen. Så kan jag alltid kolla på min flickvän. Kärlek finns inte. Nej, men det är så det känns. Finns inget att kallas kärlek. Finns det bara... Sälar och... Ryggsäckar. Oh, jävlar, den var... För i helvete, det var inte rätt timing. Har någon buntband? Vad hände? Vi har 19 minuter på oss. Ja, det är... bästa sätt. Jag kommer ihåg i början av den första veckan när vi fick känna på en tung packning. Jag tänkte att ja, men det här, så här tung kan man inte gå. Att ställa sig på vågen och se att man väger dubbelt så mycket än man egentligen gör är en liten läskig känsla. Klart, jag har tränat på gymmet. Jag har gjort ett marklyft i tyngden som är högre. Men jag har aldrig burit så här mycket. Man är rätt nervös, men det har man tränat på så jävla länge nu. Helt för jävligt kommer det bli. Och det vet man om redan nu. Det kommer liksom vara smärta, trötthet och hunger och allt möjligt som bara slår in exakt samtidigt. Och sen när man är framme. Och då var fruktansvärt bra. Ja, det gör det. Är det känns det? Ja, det känns det. Ja, det är tungt in i helvete. Det stramar rumpan. Ja, redan. Perfekt match här. Nej, det går ju inte att jämföra. Pojkar och flickor som rycker in. Alltså, det går inte att... Den här resan, den måste man göra för att förstå. 13 minuter. Om man sker härifrån och kommer ni skriva personlig historia, det lovar jag. Man kommer ihåg det här första gången. Jag är väldigt glad att jag får lov att gå med. Och jag tror att vi kommer att gå med allihopa. Utan några konstigheter. För vi hjälps åt. Och alla kommer att möta motgångar längs med den här vägen. Så enkelt är det. Det är några slutgiltiga frågor nu. Sitter lilla packningar. Vi är klara. Ja! Nu kör vi. 5 minuter tog det. Måste bli bättre sen. Snabbare. Hjälp varandra i slitsparen. Kamratlyft. Framåt. Och det var skönt att bara få börja så att få det gjort.